Den här lilla raringen. Det är gott det här, där det, du vet, det här är bara bra grejer. Du vet, det är beroende och äta sånt där. I alla fall jag och Staffan är helt sagt för dem. Finns det alla rätter vi ser här? Ja. Nu och där finns en på ros, den här plantan där. Ja. Nu är det så grönt också. Nej. It's four. Nej. Upp till bevis nu. Socker gör inte saken värre i det här fallet. Socker är det enda som hjälper. Är det? Ja. Ja. Det är inte värre, ja. Är det starkt? Vatten är inte värre. Jag tycker på socker då sprids det. Nej, socker. Det är i Indien som har... Men över nu så har vi här... De tycker det är för starkt. De får vanlig naturell yoghurt med lite socker. Cola. Ja, det är meningen. Du har det goda för ja, vänta tills du ska gå toa, hon. Det här är din grej idag. Det här kommer aldrig funka. Jo, det kommer funka. Tänk på att det är en av de mest C-vitaminrika frukter som finns. Ja. Slå oss bara av römmer som växer utanför. Det är en liten röd paprika, inget annat. En stark paprika. Ja, den starka. Den starka. Ja, men nu så Daniel, upp till bevis nu. Till skillnad från alla annan chili så är inte kärna starka. Endorfinkick. Känner du någonting? Går det första ner så går resten nu. Ja, just det. Men tycker man, jag är van med sånt här, så då reagerar man inte på. Ja. Han är inte med först. Det var faktiskt så på resten. Ja. Jag börjar på snurra så får du sätta dig på stol. Du klarar det, Daniel. Har fått i den en hel sån här färg dig. Thomas då? Hur mycket är det kvar?
Nej, så var det inte. Are you man or mouse? I'm a mouse. I'm a small mouse. Vi får avbryta. Men du klarade en halv habanero. Habanero är 500 000 på Scoville-skalan. Det är alltså en av världens starkaste chilisorter vi just har fått i dig. Fan vad det är i dig, Jesper.